God morgon, Tobbe här. Från ett helt underbart Åhus. Riktigt, riktigt, riktigt fint är det på morgonen. Solen i ögonen och helt fantastiskt. Om vi tittar på... nu ska vi göra det riktigt rörigt. Om vi gör så här att vi tittar på... där tror jag ni ser dem, va? Så, jo. Så ser vi att vi börjar få ett litet... trendbrott, eller vad vi ska kalla det för. Det här är i sig inte, vi ska inte fästa för stor vikt för det, men jag tar ju varje dag ut den här, tar ut statistik på de vanligaste indexen och volymer för att se hur placerar kollektivet så att säga svänger över till risk eller från risk då. Och de sista dagarna så ser vi här att nedgången på Nasdaq har ju varit större än vad den har varit på Dow Jones och Standard & Poor's. Och dessutom så ser vi nu att volymen har tilltagit i takt, inte här i sig på Nasdaq då, då har volymen avtagit, men har tilltagit något lite, dock marginellt på Standard & Poor's och även på Dow Jones. Men om vi då tittar på Nasdaq så ser vi, nu är detta, vill jag poängtera, ett 15 minuters diagram. Och det här är ett 200 perioders medelvärde nu då. Alltså inte någonting annat än perioder, 15 minuter. Och här har vi då 20 perioders medelvärde. Men även om man skiftar tidsupplösning eller periodinställning i diagrammen så är ju fortfarande i princip i alla upplösningar, i alla fall 5, 15, 60 dag, så är ju 200 perioders medelvärde den absolut viktigaste. Då ser vi ju här också. Vi ser ju hur otroligt med vilken precision som kursen vänder upp när vi kommer till medelvärde. Nu ser vi att vi har fått en... vi fick en punktering igår ganska tidigt. Någon timme efter öppningen då så punkterade vi 200 perioders medelvärde. Och var nere här och vände. Och sen en liten dipp på slutet. Det kan hända att vi får någon rekyl nu upp mot 29,70. Men nu tror jag att vi har etablerat oss. I alla fall för en viss tid nu på nedsidan. Och tittar vi i dagsdiagrammet och så ser vi att nu utmanar vi för första gången sen den 29 december så utmanar vi 20 dagars, nu är jag på dag nämligen, det ser ni här, 20 dagars medelvärde. Vi var till och med nere under medelvärdet igår, men där kom köparna tillbaka och fick tillstängningen precis ovanför. Men trots allt, vi utmanar sentimentet nu för första gången på väldigt, väldigt länge. Och den här... formationen börjar likna en toppformation. Om vi tittar på Standard & Poor's då, så ser vi att då kan vi konstatera att det är ungefär samma scenario här. Vi har inte varit nere, ska jag ta och markera här. Vi har inte varit nere under 20 dagars medelvärde sedan den 20 där. Det var den 29 i Nasdaq som ni kommer ihåg. Och om vi, för att göra det här lite analogt då, så ser vi att det är ungefär samma situation. Vi har testat av 200 perioders medelvärde i 15 minuters diagrammet då. Men igår så fick vi en punktering. Och kan ändå att vi ska upp här kring de här nivåerna när vi ska ner igen. Men helt klart är att nu utmanas den här nivån för första gången i princip på snart 3 månader. Och det är väldigt spännande. Vi befinner oss ju fortfarande dock högt upp i den här stigande kanalen och det jag kallar för motorvägen 20-40 dagars medelvärde, de är fortfarande parallella och tyder inte på någon sättning nu, men trots allt så indikerar ju våra candlestick talar om för oss att sentimentet är på väg att svänga över. Nu punkterade vi den här botten här och det ser helt klart ut som att vi... Ja, då ska vi gå över och titta på den svenska börsen. Och här ser vi att OMX nu är nere för första gången på väldigt länge. Så är vi nere över golvet i kanalen. Och som jag har förklarat igår så tog det ju ganska lång tid för att utmana 20 dagars medelvärde första gången i den här positiva trenden. Och nu kommer det i princip test varje dag. Visserligen kom köparna tillbaka även igår på slutet och fick till en stängning här kring 1097 då, eller strax ovanför. Men trots allt så utmanas den här nivån oftare och oftare.
Ska förresten göra samma sak här. Titta i 15 minuters diagrammet så ser vi här att vi har nu på samma sätt, dock inte lika långt ner, etablerat oss under 200 periodens medelvärde. Jag kan tänka mig att vi kan få en initial uppstuds mot kanske 1099, eller det är ju lite brus runt omkring här upp mot 1102, kanske dit någonstans då. Men sen tror jag säljarna kommer komma tillbaks idag igen, så att jag tror att jag inför dagen så kommer jag bevaka den här nivån här upp mot 1102, kanske upp mot 1107, men jag tror faktiskt att säljarna kommer tillbaka redan här uppe, typ 1102. Och är rätt sugna på att göra ett nytt test av 20 dagars medelvärde. Vi är inne på dagen, jag hoppar lite fram och tillbaka. Som sagt, inläggen blir virrigare och virrigare och flackigare och flackigare. Men ju flackigare och ju rörigare och ju mer jag hoppar runt omkring, ju mer positiva mejl får jag. Så det är väl tydligen uppskattat att det inte är så strukturerat. Och så är det ju när man kör från och skjuter från höften, så blir det ju lite så. Men det är kul. Jo, som sagt, så inför dagen då så kan jag tänka mig att det var ju trots allt en ganska som vi går över i 5 minuter, så att göra det ytterligare lite rörigare då. Så kan vi se att det var ju en ganska positiv stängning då. Det var ett positivt gap, och det tyder ju på att de här är nog inte färdiga. Så det kan hända att det kan bli en liten uppstuds, men jag tror inte att det tar indexet mer än max 2-3-4 punkter upp inledningsvis då. Sen är jag rätt övertygad om att säljarna återigen kommer komma tillbaks. Och det har blivit allt lägre toppar, både i 5 och i 15 ser vi här. Allt lägre toppar, och även i 60 minuters diagrammet då, så de når inte upp. Säljarna kommer tillbaks, köparna tar hem vinsten allt tidigare. Allt mer osäkerhet. Men det är en spännande formation här. Vi ser vi har ett gap här då. Vi har ett tydligt stöd här vid 1088. Sen har vi Marabouselinjen här tidigare på förra veckan då, på 1085, som är spännande. Och sen så letar vi oss ner mot 1058 och de nivåerna som vi hade tidigare då. Men det är ett spännande läge. Det är första gången på väldigt länge nu som vi faktiskt utmanar golvet i den här stigande kanalen. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se om vi får en stängning under, tycker jag i alla fall. Ja, det var det. Jo, vi kan titta på VIX och de amerikanska terminerna. Vi börjar med den amerikanska terminen, så ser den ut så här. Och det stämmer ganska väl med hur det ser ut i våra diagram som vi tittar på OMX. Här stängde OMX, ja, fast längre bort då. Men på denna nivån, när den amerikanska Standard & Poor-terminen låg här nere igår då, 17.30. Och sen ser vi att den amerikanska börsen fortsatte upp fram till stängningen då klockan 10. Och sen på efterbörsen så var det lite tveksamt. Men sen ser vi då att de asiatiska börserna inledde inledningsvis positivt. Men sen så har då råvarorna försvagats och dollarn stigit här under morgonen fram till klockan 6. Nu hade vi en liten uppgång och nu ser det ut som att dollarn återigen är på väg svagt uppåt. Vi ska se. Ja, trenden är helt klart uppåtriktad här. Nu får vi se vad den tar. Vi har ju 200 dagars, nu ser ni inte det här, men 200 dagars medelvärde på dollarn ligger där någonstans i den här, den kring 6,67 någonstans här neråt då. Och tittar vi på VIX så ska vi se om vi har den någonstans. Hallå. Många frågar mig var fasen tog det vägen. VIX. Har jag tagit ner det? Eller har jag nu? Ja, VIX stängde i alla fall svagt uppåt igår. Gjorde det. Ja, nu klickat ner diagrammet, jag kan ta upp det, men det står inte i för klockan går, så jag tror istället att jag går in och tittar på ett par aktier som jag fick förfrågan på. Om vi börjar med SSAB. Jag ska bara klicka in på large cap. SSAB. Har vi där? Jo, SSAB, sist jag analyserade den var väl den 13 här för mig, sen har vi pratat om den här, vi hade först en omvänd. Och det här är ju, just det här utseendet är ju alldeles speciellt trevligt när vi har först stigande toppar, fallande bottnar, och sen efter det så får vi
fallande toppar och stigande bottnar, så det blir någon form av, det kallar man ju för diamantformation, och det är aldrig positivt. Tvärtom så är det ett tecken på att vi väntar oss ett utbrott neråt. Men i alla fall så kan vi konstatera att vi har ju en fallande primärtrend i SSAB. Aktien efter den jag pratade om nu när vi analyserade förra gången den 13, så pratade om att vi skulle eventuellt ner och testa av den här stigande stödlinjen, och det testades ju av på punkten när faktiskt. Sen fick vi en uppgång och sen har vi legat här och testat av 200 dagars medelvärde till igår. Och mycket av orsaken till den här kraftiga nedgången, det var ju att Kina kom med sänkta prognoser för sitt BNP, och det fick ju metallpriserna att falla brant. Oljepriset steg, men metallpriserna följde ju då. Och det fick SSAB att punktera den här 68 kronors nivån, ungefär 68 då. Och föll ner till FIB 38,2. Där tog det i sig initialt stopp nu då. Det kan hända att det kommer någon rekyl upp mot de här nivåerna igen då. Men så länge inte aktien etablerar sig ovanför och tar ut den här fallande motståndslinjen, så ska vi leta säljlägen eller blankningslägen då. Här har vi en stödnivå här nere kring 66,30 ner mot 60, vi har en botten där nere, 65,35. Här emellan någonstans har vi ett stödområde. Det kan hända att det går lite tungt och att det kommer lite rekyler härifrån då. Men som sagt, ska vi skala in oss, så kan vi börja göra det när vi punkterar den här nivån. Och då placerar vi lämpligtvis stoppen strax ovanför den här kursstoppen, för det blir då. Så det blir ganska stor stopp, det gillar inte riktigt i sig. Så det är bättre kanske att vänta på en entré som vi kan göra med lite bättre risk reward. Det känns lite långt att lägga den här. Vi kommer få lägga stoppen alltså mer än 5-6% upp här då. Det känns inte riktigt riktigt bra faktiskt. Det kan vara bättre att vänta in en liten rekyl upp och sen så vi kan lägga stoppen här någonstans istället då. Men annars tycker jag vi kan skala in oss när de här nivåerna punkteras, och även den här sekundära stödet då, när det tas ut, så kan vi fortsätta skala in oss för nedgång. Tittar vi i MACD så ser vi dessutom att MACD noteras ju i en fallande riktning och har dessutom punkterat nolllinjen i torsdags här, och det är ju någonting som definitivt förstärker det negativa sentimentet. Så här ser jag rätt så goda möjligheter till en nedgång faktiskt. Ser spännande ut. Ja, fick en ytterligare förfrågan här, ser jag, på en aktie som heter Bioinvent, som jag faktiskt inte analyserar speciellt ofta. Men hur ska man agera här? Fick jag frågan, för det närmar sig ju MA200, och kan vi förvänta oss att uppgången tar slut här? Jag hade gjort så här, nu vet jag inte alls när den här personen har klivit på eller hur det ser ut, men jag hade gjort så här i alla fall. Jag hade för det första så hade jag tittat på hur ser den ut i 15 minuters diagrammet. Då kan vi se att den har bildat en ganska stort avstånd ner till 200 periodens medelvärde. Det innebär att det börjar bli kopplet, om det här är hunden och det här är husse, så börjar kopplet bli lite spänt. Husse kommer nu att kalla tillbaka hunden lite grann här, ska vi vara beredda på i alla fall. Hur långt då? Jo, det vet jag inte. Det är mycket möjligt att det kanske bara trycker sig igenom MA200. Det vet vi inte. Men om vi ska titta på hur jag hade tänkt här. Och det är inte alls säkert att det är facit och att ni ska rätta er efter det. Men jag hade i alla fall gjort så här. Att jag hade lagt den vid det här gap-stödet som vi har här då. Vid 16,70 så hade jag lagt stoppen strax under här 16,60. Kanske eventuellt skalat ut halva positionen någonstans här då, lite tidigare. Men stoppen här någonstans hade jag lagt den då. Just nu så noteras aktien i 17,60, så att, det är ju en ganska luftig, men den kostar inte så mycket. Men jag har lagt stoppen där. Vi har också en nivå här uppe som kan vara kritisk. Vi har den här nivån. Det ser ju intressant ut. 17,10.
Där har vi haft ett stöd vid flera tillfällen. Här fick vi ett motstånd. Och det är dessutom öppningskursen för gårdagens kursstapel, så 17.10 då. Om vi tittar på våra, våra indikatorer så ser den fortfarande ut att ha mer att ge. Både RSI pekar uppåt, och den här gillar jag när vi tar oss igenom 70. Det vet ni, jag tycker inte att det är översköpt som många andra tycker. Så det ses som positivt. Och tittar vi på MACD så har MACD lämnat en köpsignal. Gjorde den i fredags. Dock i den negativa delen av diagrammet, vilket inte har alls samma träffsäkerhet. Men däremot om MACD, om vi kanske får en liten rekyl här ner någonstans mot den här nivån, kan jag tänka mig 17.25 eller kanske ner mot den där 17.10 som jag pratade om, så kanske köparna samlar kraft för att sen ta sig igenom. Det är inte säkert att de lyckas med det nu i första vändan. Det kanske kommer en rekyl ner mot, låt säga, den här eller kanske den här nivån då. Sen tror jag nog att de orkar ta sig igenom MA200, och då skulle det i och för sig innebära att vi kanske passerar och skär upp genom nolllinjen i MACD, och det skulle då ytterligare stärka köparna. Sen när vi börjar komma upp mot de här nivåerna här uppe då kring 20, 20, 20, 20, 50, 21 kronor någonstans där, då ska jag nog beredda att lätta av, kanske sälja av 3/4 av positionen någonstans för att se om den faktiskt åker upp igenom den här nivån då. Jag vet inte om det är svar på frågan ungefär då. Jag vet inte som sagt riktigt vilka ingångsvärden och så det är. Men så hade jag resonerat i alla fall. Stoppen är lagt här strax under fredagens stängning, som då blev ett gapstöd i och med att det gapade upp igår då. Det var allt jag hade för nu. Jag hoppas ni får en fantastiskt bra dag. Ni som känner för det kan anmäla er till webbinariet på RBS som jag tänkte hålla klockan 12. Ha det bra, hej!